Ska lösa ekvationen nu då. Om vi adderar båda led med 82z så får vi den här. 2z upphöjt till 3. Adderar med 20z. Och sen adderar med 82 upphöjt till 2 där. Z är lika med 0. Som ni ser där så har vi z överallt. Så har vi z. Vi kan bryta ut 2z. Så får vi z upphöjt till 2. Adderar med 10z. Så drar med 40, adderar med 41. Är lika med 0. Så vi ska bryta ut den. 2z är lika med 0. Så vårt första z är lika med 0. Okej? Okay? Och den andra har vi. P på den är 10. Och sen Q på den är 41. Så har vi. Z är lika med. Negativ 10 genom 2. Plus minus roten ur. 10 genom 2. Parentes i kvadrat. Subtraherar med 41. Så har vi. Negativ 5. Plus minus roten ur 25. Minus 41. Så har vi negativ 5 plus minus roten ur. 41 minus 1 är ju 16. Negativ 16. Sen har vi negativ 5 plus minus. Har vi 16 multiplicerar med i upphöjt till 2 på grund av negativ där. Negativ 5 plus minus 4 i. Så vårt z2 är negativ 5 plus 4i. Z3 är negativ 5 minus 4i. Alla dessa.